Gookievel barn. Babies, baby son. Bombomokure, Gookievel. Nu får ni mat. Hoppas att ni tycker. Det har mjölk också. Ja. Jag vet inte, det är fortfarande lite kyligt. Det är kyligt. Så. Mamma eldar upp det. Vatten. Och sen det här är torkmat, Royal Canin som vanligt. Och senare pappa vill ge er med smör också. I natt ska jag jobba igen så